En liten introduktion till matematisk fysik. Och det är alltså kursboken alltså Macquarie. Som jag kommer att syfta på flera gånger. Så en central fråga i matematisk fysik är fysikaliska problemställningar som leder till partiella differentialekvationer. Alltså i flera variabler. Det mest uppenbara exempel på flera variabler i fysik är x, y, z, t. Men det kan lika väl vara mer abstrakta storheter som tryck och temperatur. På termodynamiken pratar man om funktioner av flera variabler som tryck och temperatur. I elektrostatik pratar man om exempel R och theta. Om vi har en elektriska potentialen på den här jordade ringen här. Det är alltså jordat längst ut här, så det är samma elektriska potential överallt ut efter den här yttre cirkeln. Då löser vi Laplace-ekvationen som man får för Maxwells ekvationer. Och får en sån här lösning. Det är alltså en färgindikation vad är elektriska potentialen. Om den ska vara samma här överallt längst ut så visar det sig att den inte riktigt är samma här innanför. Och det här räknas ut från Laplace-ekvationen. Man kan klassificera partiella differentialekvationer i tre klasser. Så har en funktion f av x, y, z och t. Så finns det en klass som är som värmeekvationen. Det involverar den riktiga värmeledningsekvationen. Men även diffusionsekvationen som beskrivs som Browns rörelse. Rökpartiklar som rör sig från en eldkälla. Men även med en liten matematisk finess kan man också beskriva Schrödinger-ekvationen från den här klassen av ekvationer. Som ser ut ungefär så här. Där alfa är en konstant. Sen har vi Laplace-ekvationen. Som är viktig i elektrostatik, astronomi, för fluider, massa olika ämnesområden. Och så vågekvationen som beskriver elektromagnetism, till exempel elektromagnetiska vågor, fältteori, även för till exempel gravitationsfältet, kan man prata om fältvågor. Och även här förstås då fluider, som det är vågor. Och den har en andra ordningens term här, i motsats till första ordningens term här, eller noll, ingen term alls här i tiden. Vi kan skriva dem lite mer kompakt om vi jämför den här nabla kvadrat f. Då ser de ut så här. Den, den och den. Det är alltså de tre grundklasserna av partiella differentialekvationer som vi kommer att prata om på den här kursen. Man brukar säga att det är matematiska fysikens tre ekvationer är de här. Värme, Laplace och våg. Så det här kan låta som väldigt så att säga, gammal fysik och det är det också. Men som allt annat i matematisk fysik så har det de här fysikaliska problemställningarna har väldigt breda användningsområden, till exempel just signalbehandling. Ta bara en bild som den här. Om du ska ha en hackig kontur här, så om du vill packa och göra en JPEG av, så är många medvetna om att det kommer att se ut så här om man försöker göra en JPEG av den här bilden. Och då gör man något som kallas för, delvis gör man något som kallas för Gibbs-fenomenet som jag ska återkomma till, som man gör med att lösa ekvationer. Samma sak finns vid ljud. Man kan få i MP3-packning så får man ett eko. När man slår på en symbol och spelar en ljud så kan man få ett eko. Innan man har slagit på symbolen kan det komma ett litet så kallat för-eko. Det också gör med den här typen av fenomen. Om vi går tillbaka till grunden. Här är en inledningsuppgift som kopplar till mekaniken. Om du vill kan du pausa och läsa det här. Men det här handlar bara om till exempel en boll som kastas ut från ett flygplan. Eller en bättre än boll som faller ner i vatten så kommer en friktionskraft. Och som de flesta vet så finns det en gränshastighet för ett sånt här system där den fullt utvecklade friktionskraften balanserar tyngdkraften så det är konstant hastighet, den så kallade då gränshastigheten. Och där kan man, där vi pratar om mekaniken lite grann, men jag kan prata om det mycket mer seriöst nu och verkligen räkna ut ett uttryck för hur den här partikeln rör sig för alla tider givet de här, det här data. Så prova gärna att lösa den här innan kursen ens har börjat. En annan vanlig aspekt av matematisk fysik är gruppteori. Det handlar om symmetri i fysikaliska problemställningar. Det är i för sig indirekt en del av det vi kommer att göra. Men trots att det är roligt och viktigt så ska vi inte ha det som fokus på den här kursen. Vi kommer att ha fokus det så före. Ett verktyg vi kommer att använda är speciella funktioner. Funktionssystem som är intresse av fysiken står det i våra lärandemål för den här kursen, på kursplanen. Gammafunktionen, Bessel-funktioner, Legendre-funktioner, Hermite-funktioner, Lagrange-funktioner och många andra funktioner. De här bör du ha hört talas om förut, åtminstone de flesta av dem.
De här löser en viss ordinär differentialekvation. Så Bessel-funktionen löser Bessel-ekvationen. Hermit-funktionen löser Hermit-ekvationen och så vidare. Och det kommer vara viktigt för oss att dels att öva på de här lite igen, men också klassificera dem, förstå liksom, är de här delar av något större ramverk som man kan få in dem i. Och det ramverket kommer vara, åtminstone till viss del, kommer vara det som kallas för hypergeometriska funktioner. Som är en grupp av funktioner som innefattar allt det här och lite till, kan man säga. Det finns några intressanta funktioner som inte riktigt passar in i den, det breda ramverket, men många av dem vi pratar om kommer göra det. Här är lite mer extrem uppgift från sjunde inledningsuppgiftsbladet. Bevisa den berömda ekvationen 1 plus 2 plus 3 plus och så vidare. Lika med minus en tolftedel. Det verkar väldigt konstigt. Faktum att den indiska matematikern Ramanujan förklarade att det här var ju helt galet. Men han trodde på det ändå. Det finns till och med en intressant artikel om det i New York Times. Läs gärna den. Pausa och läs gärna den om det är möjlighet. Det här går tillbaka till gamla grekerna som mycket annat. Så Aristoteles i sin Physics skrev om det här. Han beskrev Zenos paradoxer, som alltså var en annan gammal grek, Zeno. Och en av Zenos paradoxer, så förstår jag upp dem, därifrån kommer den här bilden, är tudelningsproblemet. Om du ska springa någonstans, eller hoppa någonstans, eller springa efter någonting, så måste du först springa hälften av vägen efter någonting, och sen en fjärdedel av vägen efter någonting och så vidare. Men om du plussar ihop de här siffrorna verkar det som att du får en oändlig serie. Så det verkar som om man inte vet hur man gör det här, så ser det ut som att det ska bli oändligt långt. Alla intervall är i så fall oändligt långa. Men det är de alltså inte. Utan en geometrisk lösning som man redan bör fundera på, de gamla grekerna. Och att om det här är aran 1, och det här är aran en halv, och det här är aran en fjärdedel. Så kan man faktiskt lägga dem i en så här spiral. Och få en totalt en ändlig aria. Så det verkar ju ganska plausibelt, men hur bevisar man att det här verkligen konvergerar, att det verkligen blir någonting enligt av det här? Det ser ju ut som det om man gör så här, men vad är det som egentligen händer här borta i oändligheten så att säga? Jo, då måste man börja fundera lite algebraiskt, och en som gjorde det var Taylor, alltså som är känd för Taylor-utveckling. En algebraisk lösning är att summan från 0 till oändligheten av 1 genom 2 upphöjt till n, som är alltså den här som är ritat här, är faktiskt 2. Och det ser vi här, för att det här är ara 1. Och den här verkar också vara 1, så det här blir totalt 2. Så hela den här summan, de här oändliga bråken, blir alltså tydligen 2. Så då är vi uppmuntrade det. Så hur bevisar vi det algebraiskt? Om det här är summan, vi kallar summan S. Då kan vi göra så här. Dela S med 2. Inte konstigt, 1 blir en halv blir en fjärdedel och så vidare. Så tar du den här minus den där. S minus 1 S halva. I så fall 1, för det enda som skiljer de här två serierna verkar vara det som står först i den här första. Så det blir alltså 1. Men nu kan vi lösa ut S och få 2. Det var ju bra. Så det stämmer med de här lösningarna till Zenos paradox. Men någonting är konstigt med det här. Vi provar att göra så här då. Om vi kunde göra det, varför kan jag inte göra det här? S lika med 1 plus 1 plus 1 och så vidare. Flytta över 1 till vänsterledet. Så får det S lika med S minus 1, men då måste S vara lika med 0 om det ska gälla. Så nu är någonting konstigt. Vad är det för regler vi får använda här egentligen? Och det här bör du känna igen från analysen och från tidiga matten. Att man får inte hålla på och göra så här hur som helst när man har oändliga serier. Och det här ser ju verkligen ut som den inte konvergerar, så då får man inte hålla på så här tydligen. Men vad kan vi göra då? Vi kan faktiskt göra ett trick här som man kanske inte har sett från matten som ni har läst hittills. Vi kan ta och försöka hålla reda på att problemet med det här är att just om man inte skiljer på de här ettorna här, alla ettorna ser likadana ut, så får man hålla på att plocka så mycket ettor man vill och så blir det ett problem. Men om vi numrerar ettorna med en exponent s, så vi definierar den här serien, där s lika med 0 motsvarar bara att summa ihop en massa ettor. Om vi stoppar dit s:et här så kallar vi det här Riemanns z-funktion av s. Och det här gör att vi håller reda på de olika s:erna, de olika ettorna, med ett s. Det är att steg 1 kommer inte att funka längre. Vi kan inte bara flytta över den här om de här s:en är olika. S:en här exponenten alltså. Och då visar att det här ger en slags regel som skulle ge att summan av det här. Man kan rita det på det här sättet. Om man kollar på Wikipedia-sidan för här så står det om den här typen av geometriskt sätt att se på det här. Att du har den här summan 1 här plus 1 plus 1 plus 1.
drar ett rakstreck igenom och så extrapolerar du tillbaka till minus en halv. Och det är ungefär det man gör här. Så att vi kunde tilldela den här summan värdet minus en halv. Det betyder så inte att om du slår det på miniräknaren så blir det minus en halv. Det betyder att det finns ett systematiskt sätt att ersätta den här serien med värdet minus en halv. Som då har någon viss typ av tillämpning. Och nu kan man bara undra, vad är det här, vad har det här att göra med fysik överhuvudtaget eller ingenjörsvetenskap för den delen? Jo, det här är ett slags varningstecken. Vi måste göra konvergenstest. Ibland är det lockande att slarva med konvergens. Vi kommer att jobba mycket med oändliga serier på den här kursen. Om du tittar på den här summan till exempel, 1 plus en halv plus en tredjedel och så vidare, kallas en harmonisk serie. Den konvergerar inte. Och det började jag säga tidigare. Känner du inte igen det, så gå tillbaka till Macquarie om du nu har skaffat boken. Och försök se det här att harmonisk serie divergerar. Det här är alltså inte något som man kan direkt bara säga att det här har något visst värde. Prova det här då. Vi tar ett ändligt antal summor av den här typen. Vi lägger upp sinus x plus en tredjedel sinus 3x plus en femtedel sinus 5x och så vidare. Funkar det här då? Ja, så länge n är ändligt så är det ingenting konstigt. Bara plussa ihop de här funktionerna. Vi kan ta till exempel n. Första så är det sinus, ingen konstigt. Andra så har vi lagt på en likvärdighet har vi lagt på de här två, så alltså inget punkt, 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 just den här bilden här. Då ser det ut så här. Om vi fortsätter lägga till en massa, till exempel 300, så blir det vad som kallas en fyrkantvåg. Men inte riktigt. Det ser vi att det är lite sudd här. Sen går det alltid ovanför lite grann. Och man kan kvantifiera hur mycket det går ovanför, och det kallas Gibbs-fenomenet. Det är samma Gibbs som vi kanske känner från termodynamik. Och det här är alltså relevant för till exempel signalbehandling som jag sa tidigare. Att om man försöker approximera det här med någon slags våg, så kommer man att först fara över och så under och så över och under det man vill göra. Samma sak med kompression i ljud. Det här Gibbs-fenomenet är ett väldigt allmänt fenomen som är relevant i många olika situationer. Och det här har alltså att göra med att man inte, om man trodde att det skulle bli en perfekt fyrkantvåg, om man ballade ihop oändligt många sådana här, så hade man fel. Man ser att det blir en bra fyrkantvåg väldigt nära den här, men just i det här hacket här så blir det någon slags stort hopp, eller ganska stort hopp i alla fall. Ett icke försumbart hopp, oavsett hur många sådana här det tar med. Det här ska också vara ett varningstecken att vi måste fundera lite grann på vad betyder det med konvergens. Kan vi ta med oändligt många termer? Det är inget problem med oändligt många termer. Har vi n lika med 300 går det alltid att räkna ut vad det här blir. Men kan vi förstå vad som händer i oändligheten? En fråga är, vad är exempel värdet i pi halva? Om du går tillbaka till den här figuren pi halva, så borde värdet vara ungefär det här, 0,8. Men vad får vi det? Om vi tar den här serien, sätter oändligheten, stora n lika med oändligheten, stoppar vi in pi halva, då blir det här alltid minus 1 eller plus 1 beroende på vad n är. Ja, och nu var det här alltid, om det här är ett udda tal då, som vi ser, så blir det alltid så här. Så det blir den här serien. Och det här är ju den här harmoniska serien som vi hade nyss, men med olika minustecken instoppade på varannan term. Så vad händer då? Ja, vi återkommer till det. Men den här frågan om divergensen nu då. Är det bara Zeno, är det bara de gamla grekerna som satt och spekulerade och fantiserade kring divergenser? Eller någonting som verkligen är relevant för oss? Finns det divergenser i riktig fysik? Har du kanske hört att i kvantfältteori, i partikelfysik, finns det Feynman-diagram. Finns ett koncept som heter renormering som har att göra med just att ta bort divergenser och oändligheter. Men eftersom du kanske inte har hört talas om den så mycket, kanske bara hört talas orden, så ska vi se, finns det inte någon divergens i grundläggande fysik som vi har att jobba med? Jo. Det allra mest grundläggande kanske Newtons lag, gravitationskraft, stoppa R lika med noll. Vad betyder det? Att kraften blir oändlig. Coulombs lag, samma sak. Och är kraften oändligt nära en elementar punktladdning? Lite mer avancerat, Rutherfords spridningstvärsnitt kanske inte känner till i detalj, men just att man kan slå gärna upp det, att sprida en laddad partikel mot en annan. Borde prata lite om det på materia. Kursen, att Rutherford räknar ut ett spridningstvärsnitt som säger att hur mycket sprids någonting från någonting annat, till exempel när man skjuter en alfapartiklar mot en guldfolie. Vi tätar lika med noll, divergerar här, oändligt. Eller resonansfenomen från analytisk mekanik, att vid närmare en viss resonansfrekvens så får man i princip oändligt stor respons. Det här är fyra divergenser som verkar finnas, eller? Kanske ännu mer grundläggande divergens som kommer att vara väldigt nära relaterat till vad vi gör sen är en punktlast. Så om du har en last som väger, som drar här i en punkt. Nu hänger den här och här, så att säga. Men
När vi löser det här problemet med mekanik, att vi har en bom och vi har ett rep och en last som hänger här, så brukar vi betrakta att det här verkligen hänger i den här punkten med läge x. Så ser vi att det här är en Diracs delta-funktion som verkligen är bara i x. Så pausa och fundera kring de här fem exemplen. De här som är där och det här femte. Är de här divergenserna fysikaliska? Bör man oroa sig? Vi får prata mer om det på kursen. Nu går vi till numerisk lösning av partiella differentialekvationer, till exempel i numeriska metoder, kursen, som en del av er kanske har gått, många kanske inte har gått. Men kolla gärna i den här kursboken om ni inte är så vana vid det här. Det här är en väldigt trevlig kursbok, Scientific Computing. Det kan vara bra att ha. I allmänhet är det tyvärr hopplöst att lösa partiella differentialekvationer. Men åratal av arbete kan ge resultat, till exempel fluiddynamik. Fluid är alltså en vätska eller en gas. Gå gärna till den här länken och titta på det. Att lösa det under lång tid så får man ett pris på $1 miljon om man kan det. Man kan lösa Navier-Stokes-ekvationerna för fluiddynamik under lång tid. Tillämpningen av fluiddynamik är enorma. Man beskriver väder, föroreningar, vattenflöde i rör, havsströmmar, luftflöde runt flygplansving eller bil, blodflöde, kraftstationer. Fluiddynamik är väldigt, väldigt tillämpbart. Kanske mindre direkt tillämpbart, men väldigt intressant för oss fysiker, är saker som kollision av svarta hål ut i universum. Då ska man lösa Einsteins ekvationer som ett gäng partiella differentialekvationer. National Science Foundation i USA också utlyst en Grand Challenge för att göra det här. Att göra en numerisk simulering av Einsteins ekvationer när två svarta hål kolliderar. Och det problemet löstes i visst mån av en som heter Frans Pretorius. Gå gärna och kolla på hans simuleringar här. Vi kommer prata lite om det på kursen. Låt oss backa lite grann. Ordinära differentialekvationer är en variabel, y av x. Om du har den här ekvationen till exempel, eller mer allmänt den här ekvationen, varav det här är ett specialfall. Det är alltså en andra ordningens ordinär differentialekvation. Där a, b och c är konstanter. Så kan man försöka lösa den numeriskt. Vi börjar med det här enkla exemplet då. Som vi hade. Om y' är en funktion som är given av det här, så diskretiserar vi. Vi säger att efter steg n plus 1 så får vi värdet utav värdet i steg n plus en viss bredd gånger funktionsvärdet i förra punkten. Jag ska rita om grafen det här om ett litet tag. Men först bara fråga, när man gör en diskretisering kan man få ett numeriskt fel. Alltså ser vi åt en dator att lösa en differentialekvation numeriskt så kommer den att diskretisera. Och måste man fråga sig, kommer det här att konvergera till en riktig lösning när steglängden vi använder h här går mot 0? Så nu ritar vi lösningen till y' lika med y. Exakta lösningen vet vi redan, den exponentialfunktion. Men använder vi Eulers metod, alltså det jag hade här, den här metoden. Så får man till exempel den här med en viss steglängd. Så det är en ganska dålig approximation kan vi tycka till den röda kurvan som är den riktiga. En liten förbättring av Eulers metod i mellanpunktmetoden så blir det lite bättre än Euler, men fortfarande kan man fråga sig, är det här tillräckligt bra? Om man inte visste exakta lösningen, vilket man sällan gör i praktiken, hur kan vi då uppskatta det numeriska felet? Det är lätt att jämföra den här grafen. Ja, blå var inte så bra, grön var bra, men om du inte visste röd, hur ska du då säga vilken som var bättre? Konvergera här mot en riktig lösning med steglängden mot noll. En typisk situation i fysik och ingenjörsvetenskap är att vi kan göra en exakt lösning, så vi ska öva på det. Alltså en exakt lösning, till exempel i det här fallet, svaret är exponentialfunktionen i något specialfall. Men i allmänhet kanske vi har en partiell differentialekvation. Då kan vi bara lösa den möjligt i princip. Men är du säker på att du har löst den rätt? När du får en plott av ditt svar, hur vet du att det är rätt? Ett sätt att lösa exakt då, som gäller väldigt allmänt, är att ansätta en potensserie. Så vi säger att f av x är lika med summan från 0 till oändligheten av någon konstant a n gånger x upphöjt till n. Där x är alltså en beroende variabel. Så det är alltså en variabel, nu bara x. Då får man en rekursionsform. Vi stoppar in den här ansatsen i ekvationen. Som är alltså en differentialekvation. Så derivatan verkar på x:et. Och ger en rekursionsformen för de här koefficienterna an. Så vi får an som en funktion av till exempel an-1 eller an-2. Lite grann som det här med Eulers formen. Men annorlunda tillämpat. Den här kan ibland gå att lösa. Det vill säga, vet vi att an till exempel är någonting gånger n-1, så kan vi sluta oss att det här kommer att vara någon slags fakultet. Då får vi ett uttryck för an och då vet vi hela funktionen. Så man kan tro att det här verkar som att det går att lösa alla ekvationer i en variabel. Man bara stoppa in en sån här ansats och lösa ut an.
Och det kan man också göra med en liten variant av det från Frobenius metod som det jag sa nyss. Så kan man få en lösning som var det här jag ritade tidigare. Lösningen av Laplace-ekvationen i ett visst situation kan beskrivas så här. Ibland ger någon rekursion 0, då tar serien slut. Och då får man polynomfunktioner som inte är några avancerade funktioner utan bara ett ändligt antal potenser av någonting som verkligen tar slut. Så L3 till exempel har högst tredje ordningen i x av Laguerre-funktionerna. Ibland kan man kan ändå att det inte funkar med den här ansatsen med nyss med heltal här uppe som alltså var ett antagande, det var en ansats, ett försök. Så ibland måste man plussa på en något bråk, till exempel en tredjedel. Men hur ska man då kunna lösa ut? Vad är en tredjedels fakultet? Det verkar lite konstigt. Om du vet vad fakultet är kan du säga, hur ska du kunna ha en tredjedels fakultet? Men vi kan testa. Plotta in värden för fakultetsfunktionen. I 3 så ska vi ha 6. I 2 så ska vi ha 2 och så vidare. Så gör en interpolering. Den funktionen har ett namn. Det kallas gammafunktionen, stora gamma. Ett sätt att skriva den är så här. Som en integralrepresentation för variabeln t. Kolla gärna, pausa nu och kolla att för t lika med heltal, till exempel 3. Så får du den här relationen mellan gamma och fakultetsfunktionen. Det här står då i Macquarie 3.1. Men nu kan man, när man har det här verkligen nu då. Då kan man börja betrakta, jaha, nu har vi en funktion av gamma av t. Nu kan vi till och med ta negativa t. Vad händer då? Ja, då har vi ingen vägledning längre från fakulteten. Men vad gör den här funktionen där borta? Ja, den har poler. Den ser ganska intressant ut. Vad är det här för spännande? Det var det här vi såg. Den här biten såg vi tidigare. Men här händer tydligen något intressant. Varför inte gå till komplexa tal? Då kan vi lika väl fråga, vad händer för z? Z är komplext. Varför ska vi göra det? Jo, en ordinär differentialekvation med konstanta koefficienter har ett karaktäristiskt polynom. Som är till exempel ett andragradspolynom. Och det är ingen garanti att polynom ska ha reella lösningar. Så naturligast egentligen sammanhanget för lösning av differentialekvation är komplexa tal. I många intressanta fall kan man skriva sinus och cosinus som en lösning till differentialekvation. Men det är ofta praktiskt att använda komplexa funktioner istället. Till exempel det är lättare att addera och integrera sådana här funktioner än att hålla på med sinus och cosinus. Så rent praktiskt kan man säga att ofta det är bra att jobba med komplexa lösningar även i fall där man bara är intresserad av de reella specialfallen. Och det är samma tema här med det här gamma. Gamma ursprungligen var någonting reellt, men nu kan vi säga att det skulle också tänka sig oss någonting komplext. Och nu kommer den här allmänna andra ordningens ordinära differentialekvationen tillbaka då, hyperimetrisk funktion. Det här är inte heller den mest allmänna. Det ska kunna finnas lite värre termer här, till exempel andra potenser i y och så vidare. Det här är en linjär ekvation, det har ingen annan potens i y än 1. Och det var Euler som först började jobba med det här. Nu kan vi göra en serieansats där de här parenteserna är den här uttryckt i gammafunktionen. Och det här kallas den 2-1 hyperimetriska funktionen. Så den har tre parametrar, a, b och c, som dyker upp här. Men den beroende variabeln x. Så fortfarande bara en funktion av en variabel trots att det här är alltså tre givna konstanter. Så man kan säga att den här ekvationen är en slags hink som vi slänger in en massa kända funktioner i. Till exempel Lagrange-funktionen som du började sett förut. Är det här specialfallet med just ett heltal här och ett där. Så det är det här specialfallet av den här mer allmänna funktionen. Man kan också få nya funktioner ur den här hinken. Till exempel funktionen k som är just det här specialfallet. Och det här är en väldigt intressant funktion, elliptisk integral kallas den. Och då kan man ännu gå vidare ännu längre från den och beskriva något som kallas för Jacobis täta funktion, som är en av mina favoritfunktioner. Den förhåller sig till elliptiska integralen så här. Men för att se vad det här för, vem bryr sig om den här funktionen? Ja, till exempel något så elementärt som pendelrörelse. Om man inte gör den här harmoniska approximationen, att vinkeln är liten här. Till exempel för en meter pendel och 10 graders svängamplitud. Hur stort fel är den här harmoniska approximationen? Det kan man räkna ut från den här elliptiska integralen. Och k är alltså ursprungligen båglängden i en ellips istället för båglängden i en cirkel som man får från sinus. Då kan vi gå vidare. Istället för att utveckla fx i x så kan man ta någon annan funktion av x här som kanske är mer praktisk. Till exempel om vi har en periodisk differentialekvation som har någon slags upprepning. Då kan man naturligt utveckla i sinus istället för potenser. Då kan vi göra en sån här expansion, f av x är an gånger inte x upphöjt n, utan någon sinus här. Det här kallas en Fourier-serie. Det kan också betraktas som en Fourier-transform när man transformerar de här koefficienterna, oändligt många, till den här funktionen.
Och nu kommer vi tillbaka till ett relevant exempel, en fyrkantsvåg. Nu tänker en abstrakt fyrkantsvåg som en perfekt fyrkant här, utan de här hacken och små svängningarna. Så det här är en slags, om vi trunkerar det här som vi gjorde tidigare, till exempel till 300 sådana här basvågor, så får man en bra approximation med det här lustiga Gibbs-fenomenet, men ändå en ganska bra approximation till en fyrkantsvåg. Och nu frågar jag det här igen, kan vi stoppa in ett värde här? Utan sinus ser det ut som en harmonisk serie. Om vi inte hade haft det här så ser det ut som en harmonisk serie av udda tal som vi tror divergerar. Nu provar vi att stoppa in här. Och om vi nu lär oss räkna ut det här via ett exempel Fourier-serie, så ser vi att det här faktiskt konvergerar till pi fjärdedelar, som är det här värdet här. Så gå gärna och titta på det här exemplen. Så det här räddar oss från att vi lyckas lägga ihop oändligt många tal, trots att det ser ut som att de skulle kunna divergera. Om man bara tittar på absolutvärdet, så konvergerar de tack vare den här minustecknen här. Så det verkar vara viktigt att kunna ha de här minustecknen, och det räddar oss att få ett ändligt värde här i mitten. Det hade varit obehagligt om det var oändligt här när vi skulle beskriva en snäll liten fyrkantvåg som inte är oändlig någonstans. Vi kan generalisera våra hypergeometriska funktioner till att ha fler sådana här argument. Och ett specialfall av det är den så kallade polylogaritmen. Om du inte är med på det här så kan du strunta i den här ekvationen och säga att det här är en del av hypergeometriska funktioner, men den kan definieras direkt så här. Så det här är något allmännare summa än den här Riemann-Z-funktionen som vi tog upp tidigare. Och den kan beskrivas med den här lite jobbiga integralen. Det här innefattar alternerande serier som vi kommer att se om ett litet tag. I statistisk fysik är de här integralerna väldigt viktiga. Det här är Fermi-Dirac-distributionen och Bose-Einstein-distributionen. Så ibland kallas den här polylogaritmen, kallas ibland Fermi-Dirac-funktionen eller Bose-Einstein-funktionen. Stoppar vi in S lika med 1 här, S lika med 1, så får vi Taylor-serien för logaritmfunktionen. Så det här är den gamla vanliga ln, inget konstigt. Så li 1 är alltså den här funktionen helt enkelt. Och därför kallas den polylogaritm för andra värden på S än 1. Så blir det en annan funktion här. Z-funktionen har en pol i s lika med 1. Så stoppar vi in z lika med 1 här, så ser vi att vi får något obehagligt. För ln 0 då mot oändligheten. Så det här är ett sätt att förklara. Det är ett sätt att generalisera varför Riemanns z-funktion, så var det här vi hade tidigare, varför det här harmoniska serien divergerar. Polylogaritmen är okej i s lika med 1. Vi kan stoppa in, vi har gjort det. Vi har redan stoppat in s lika med 1 här. Fick vi den här trevliga funktionen. Men då har vi den här logaritmiska singulariteten. Så vi ser att det som händer här är att vi tar de här summorna som vi hade redan från gamla grekerna, bakar in dem i ett mer allmänt perspektiv som vi hade från Euler, de här fina bilderna som finns på den här sidan. Och då kan vi försöka förstå de här sakerna i ett större sammanhang. Så den underliggande tankeströmningen här, som man egentligen bör behandla på en kurs i komplexanalys, är att det så kallade analytiska fortsättningen. I komplexanalys pratar man om Cauchy-Riemann-ekvationerna. De är ganska starka krav på en funktion. En komplex analytisk funktion kallas holomorf. Och det är mycket starkare krav i en viss bemärkelse än en reell analytisk funktion, som bara betyder att man kan expandera den i Taylor-serier. Det här är ett systematiskt sätt att hantera poler. Det vill säga, poler är ganska relativt milda divergenser. Så vi generaliserar alltså den här funktionen som oändlig till den här funktionen som vi hade här, som ser ganska trevlig ut här. Och då får den en pol i S lika med 1 som motsvarar den här divergensen här. För just z lika med i det här fallet. Hur som helst. Det här var lite utsvävning. Men du får i alla fall $1 miljon. Om du kan bevisa vad nollställaren är hos den här funktionen. Så det finns intressant matematik här. Du får inte $1 miljon om du kan räkna ut det här. Det är en uppgift i Macquarie. Men tänk gärna igenom det här. Försök förstå. Och om inte annat, slå in det här på miniräknaren. Och se att du får det här. Approximativt. Genom att trunkera. Och den här konstiga uppgiften som Ramanujan pratade om. Var alltså det här. Sigma minus 1 om du tänker efter. Är summan av 1 plus 1 plus 1 plus 1 och så vidare. Och nu ser vi om vi förstår det här. Om vi går in på det här i detalj så skulle vi förstå det här. Men som sagt. Grips inte panik. Det här är lite avancerat. För oss handlar det mycket om. Vad är tillämpningen av den här matten. Det finns oändligt mycket tillämpning av partiella differentialekvationer. De här oändliga serierna. Bara för att sammanfatta dem. Laplace-ekvationen. Elektrostatik. Datakompression. Ljudkompression av olika slag. Svängningar. Divergens i oändliga i resonans. Friktion. Pendelrörelse utan harmonisk approximation. Punktlast. Och framförallt kanske när man pratar om hur många tillämpningar någonting har, så är det inte mycket som slår fluiddynamik. Och numeriska lösningar av partiella differentialekvationer.